Hej. Ikväll har jag varit på en spelträff. Och bland väldigt många låtar, det blev mest gitarrspel för min del, men bland väldigt många låtar så spelar vi en låt som numera kallas för CIG. Och det betyder alltså att det är en låt som i original går i C-dur, men numera spelas i G-dur. Och han som tog upp den här låten, han hade en intressant teori att ta tillbaks den till C-dur. För att om man spelar den ett varv i G-dur, så är ju G-dur-ackordet som den slutar på ett dominant ackord till C-dur. Så att det går ju hur bra som helst att byta från G-dur till C-dur. Och då tar man ju tillbaks den till originaltonarten. Men jag spelar den. Jag spelar ett varv i G-dur och ett varv i C-dur. Och sen kan jag fortsätta mina teorier om historieförfalskning i låtspel. Alltså, C-dur polska från Rättvik, först i G-dur och sen i C-dur. Så här. Titta lite grann då, vad det är som händer vid en historieförfalskning. Nu låter jag allvarlig. Alltså den här G-dur-varianten är jättebra för spelmanslag. Och den är jättefin
den tar bort lite Rättviks kringlor, som jag brukar kalla det. En kringla menar jag då, alltså meloditonen är C, ja, som ett exempel bara, en ton upp, en ton ner och tillbaks. Såna. Men alltså det är lite typiskt Rättvik. Och det försvinner till stor del i G-dur-varianten. Men det finns i C-dur-varianten. Och sen har vi en rolig sak som jag måste berätta. I C-dur-varianten. Den där tonen. Det är ju så här, va. Lågt. Första, andra finger. Lågt första finger. Lös sträng. Och sen högt andra finger ska det vara. Men det där är inte riktigt högt andra finger. Det där är ett lågt cis. Eller möjligen ett högt C. Eller någonting mitt emellan. Lyssna. Det här är alltså originaltonarten C-dur. Det där sis, det där är inte sis, men det är inte C och inte sis, utan. Så när jag lärde mig den här låten av Per Gudmundsson, så frågar jag om just den där tonen. Du, vad gör du precis? Där. Och då säger han, det är ett stänk av vemod. Troligen så var han inte medveten om det själv. Men han drogs med av det låga andra fingret på A-strängen och det låga fingret på E-strängen. Och så blev det inte ett sis utan bara nästan sis. Ett stänk av vemod. Så jag har alltid kallat den här låten för ett stänk av vemod. Men numera går den för det mesta i G-dur och väldigt sällan i C-dur. Och om det är historieförfalskning eller om det är bara vanlig antropi, alltså läran om alltings utjämnande och att man gör allting så lätt som möjligt, det vet jag inte. Men G-dur-varianten är fin på sitt vis också. Jag tar allting lite sakta. G-dur-varianten. Thank you.
Nature-varianten. Som jag kallar för rättvikskringlor. Alltså meloditon. En ton upp. Tillbaks till meloditon. En ton ner. Och tillbaks till meloditon. Meloditon. Ett steg upp. Tillbaks. Ett steg ner. Och tillbaks. Där kan man till och med ta lös E-sträng med, om inte det här sisset är för lågt. Utan är aningen lågt. Ja, sa jag det. Per Gudmundsson kallade den här tonen för ett stänk av vemod. Troligen var han inte han var nog inte medveten om att han spelade ett lågt sis. Så när jag frågade så kunde inte han säga, spelar du C eller Cis? Ett stänk av vemod. Väldigt fint. Så för mig är den här låten ett stänk av vemod. Och G-dur-varianten har jag inte spelat särskilt mycket. Men den är bra den också. Så nu tar jag som avslutning. Först ett varv i G-dur och sen ett eller två varv i C-dur.
välja G-dur-varianten eller C-dur-varianten. Och den som spelas mest nu för tiden är G-dur-varianten. Det är väldigt få som... Så det var så kul på den här spelträffen att den här... en gammal spelman som kommer ihåg att den här gick i C-dur. De flesta spelmän nu för tiden, de tror att den går i G-dur. Och det är en form av historieförfalskning. Men det är så det är. Spelmanslagen gör låtarna möjliga att spela. Och då lever de vidare. Men kanske inte i original. Det är inte så mycket att göra åt. Det är bara att gilla läget och spela på. Lycka till med din alldeles egen variant av den här låten. Och om du ska spela tillsammans så måste du ju anpassa dig. Annars så får vi ju sitta och spela själva allihop. Och det är inte någon... Nej. Det låter inget roligt. Du, tack för idag. Vi ses när vi råkas.